partykungen.se. Guys, och varmt välkomna till en ny vlogg. Den här vloggen börjar faktiskt halvvägs in på dagen, och det är för att den här vloggen ska handla om mitt skrivbord. Va? Vad menar han nu? Saken är den att den här vloggen är i samarbete med partykungen.se. Så med hjälp av dem ska vi halloweenpynta runt mitt skrivbord. Jag tänker att jag kommer inte köra Alin på lägenheten, utan jag har valt ut en hörna och där kör vi Alin. Alltså jag har så sjukt mycket nice grejer från partykungen.se att använda. Alla länkar finns såklart i beskrivningen, men jag tänker att vi drar och tittar på lådan. Eller först kan du få se lite före. Inget märkvärdigt, skrivbord, byrån, dator. Dator kommer såklart få stå kvar. Men annars tänker jag att allt annat ska bort. Alltså ramen, ljusen, lampan, sminkborstar och shit. Allt ska rensas. Här mina vänner har vi massa kul. Den här lådan, allt som finns i den ska användas till skrivbordet. Alltså ser ni vad mycket grejer det här är? Det är så sjukt. Någon som har lite hjärna? Varför inte? Eller en hand. Jättegott kanske. Alltså. Det är så sjukt mycket grejer i den här kartongen. Och jag känner att ska jag ha någon aning om vart som ska ligga vart, så behöver jag bara gå igenom det lite fort. Men vi gör det ganska snabbt. Rappa på lite. Vi har ett paket hjärna om någon är hungrig. Vi har en liten kanna med diverse Halloween-dekorationer i. Vi har en hand. Vi har de här två stora ljusen. Vi har en till hjärna i en burk som ska fyllas med vatten. Vi har en gravsten. Två stycken halvcreepy tavlor. En skylt där det står Help Me med tillbehörande skelett. En kråka. Eller en skata. Vad är skillnaden? Ett större skeletthuvud. En till glasburk med ett foster i. En påse spindlar och en påse kedjor. Brungrönt, slitet, smutsigt dekorationstyg. Ännu mer tyger. Ännu mer tyger. Fyra paket dekorationsvägg. Mera tyg. Mera tyg. Ett skelett som kommer bli mycket, mycket längre när man vecklar ut det här och sen hänger upp det. En till sån. Mera tyg. En bukett döda rosor. Ett paket ormar. Som ni ser så har vi minst sagt en hel del dekorationer. Alltså fan, det där kommer bli så jävla nice. Så, nu är det rensat och bortplockat här bakom mig. Det jag tänker är att... Jag tror att vi börjar med att över hela skrivbordet och även på den lägga sånt där... Få se, som vad det här. Där, ni vet de här trasiga tygen. Dock, det här mörkgröna. Nja, jag tror vi kör de här två som är lite mer åt det svartgråa hållet. Okej, guys, är vi redo för den första dekorationen? Att träffa... Nej! Oh, kolla, de här sitter ihop med... Ser ni där? Vad heter det? Sån här... Ni vet vad jag menar. Gud vad jobbigt. Jag har ingen tålamod heller på samma. Det här ska ju vara ett trasigt tyg. Så jag menar, sliter jag bort det här och det blir lite mer trasigt, det gör ju ingenting. Och så här ser tyget alltså ut när man liksom börjar trassla ut det. Gud vad störigt, den här lappen kan vi ju absolut inte ha kvar. Kolla, färdigpyntat. Nej, jag skojar bara. Alltså det vi har gjort nu är såklart att nu har vi lagt grunden, kort och gott. Nu har vi fått en lite mörkare bakgrund, lite smutsigare, lite mer dirty. Och dags att börja ställa liksom den riktiga dekorationen på skrivbordet. Vad ska vi köra på för något? Ska vi börja med att fylla de här två med vatten kanske? Okej, vart ska vara de här äckliga sakerna? Ska vi börja med att ha dem här tills vidare?
titta, det börjar hända grejer. En tavla, den här kistan eller vad man ska kalla det. Ett ljus, en blomvas, en gravsten. Här har vi massa annat som händer. Lite mat, lite så här kroppsdelar. Och jag känner att nu ska vi dekorera med lite spindlar och ormar. Vet ni vad? Jag tänker om vi ska ta den här lampan och hänga lite kedjor på. Kan inte det bli en nice effekt? Hey guys! Jag har en kedja nu med två krokar så jag känner att... Det är väl bara att... Fan, jag hade väl ha en till krok. Så att man hade kunnat göra något sånt. Om man kanske snurrar den. Nu snackar vi. Och sen typ nästan så. Jag tror det finns någon mer kedja här. Det är dock en liten plastkedja, men det kanske inte riktigt spelar allt för stor roll. Lite osymmetriskt får det ändå vara, tycker jag. Nu är frågan, vad ska vi göra med den här? Alltså jag vill ju verkligen ha upp den. Ser ni hur lång den är? Jag tänker om man ska hänga den här typ. Alltså att den liksom bara får hänga här. Allt går att lösa på något sätt. Nu ska jag bara försöka... Hur i helvete... Nej, åh gud. Fan, nu ska jag kunna göra en knut. Fan, ska den vara där? Eller alltså... Typ där. Den får inte täcka huvudet heller. Okej, det är nu mina naglar bara lossnar framför kameran. Bye. Och sen en knut till. Ni kommer tro att jag har tappat det helt nu, men det är faktiskt kanelbullens dag och... Och jag vet inte när Pressbyrån stänger, så att... Vi måste gå och köpa kanelbullar. Alltså, välkommen till kaoset. Vet ni vad, guys? Jag satte på mig skorna, tog på mig jackan. Och precis när jag skulle gå och köpa mina kanelbullar så insåg jag att... Mitt kontokort är ju borta. Det blir ingen käk för mig. Eller vad säger jag? Det blir ingen bullar. Käk har jag hemma, men... Fan! Okej, nu har jag ätit en kanelbulle idag så att det inte hela världen, men... Fan, jag vill ha en kanelbulle. Ah, ja, vi får fortsätta pynta. Och så här långt har vi kommit än så länge. Här har vi denna lilla hörna på byrån. Här händer lite grejer, där händer lite grejer. Jag kommer slänga på lite mer saker. Sen jag menar, när man tänder dem här kommer det komma massa effekt. Vi sätter på brasan på datorn, släcker ner andra lampor. Alltså det här kommer bli skitcoolt. Vart ska vara denna? Här står så mycket saker just nu så att, alltså det räcker faktiskt, men... Alltså det är inte helt orimligt att man har ett skeletthuvud framför gravstenen, eller? Typ så. Vad mer kan vi hitta på? Alltså nej guys, jag ger mig inte. Alltså jag har inte gett upp. Jag håller på att skriva till Marcel just nu. Saken är den att han är i stan. Och jag vet ju att han ska ju hem förr eller senare, så vet jag inte när man kommer behöva åka hem. Och jag tänker att om han tar ut pengar i stan, liksom med sitt bankomatkort, då kan jag swisha honom. Och sen när han passerar här med tåget på vägen hem, då får jag typ gå till perrongen och så bara säga, jag är långt fram, jag är långt bak, jag är i mitten. Och när tåget stannar i typ så här en halv minut, om ens det, så får han sträcka upp sin hand, skänka mig pengarna, och så får jag ta dem och köpa bullar, om det inte blir för sent. Gud, alltså varför köpte jag inte bullar tidigare? Gud, att det här blev ett bullprojekt. Vi var liksom på Halloweenpyntar hemma och jag bara, kanelbullar! Men det är ju så gott. Det är ju verkligen det. Ja, vi får se vad Marcel säger sen. Vi fortsätter pynta. Jag har kikat på de dekorationer som vi har kvar och som jag inte använt. Men jag tror inte det är så mycket mer jag vill använda. Vi har till sånt här liksom långt spöke. Eller där är med ett skelett. Det räcker med den vi har, tycker jag. Så att den här kommer jag nog inte använda i år i alla fall. Eller idag, här och nu. Sen har vi ett paket. Också så här grönbrunt spindelnät. Men det tror jag inte vi kommer använda. Det här tyget, det här gröna, ni vet. Det vill jag inte ha just för att... Men inte så här militärgrönt i Halloween. Okej, så här grått. Alltså liksom åt det svarta hållet. Sen har vi ett paket... spindlar, de kom, alltså... Nej. Och så har vi de här tegelväggarna. Men de här har jag insett att de kommer jag nog att använda till någonting helt annat. Men det får ni se då. Hej igen guys, nu har jag med hjälp av Marcel i telefon fixat, piffat, ja men liksom så här gjort den sista touchen kan man säga. Så att nu kommer före och efter.
Alltså seriöst guys, hur halloweenig är inte den här hörnan? Jag älskar det. Det är mörkt, det är creepy, det är dödskallar, det är spöken, det är ormar. Alltså att Jöns har liksom tagit de här ormarna, bara det är helt sjukt. Glöm inte att allt som jag använt finns länkat här nere i beskrivningen. Och ja, kommentera jättegärna vad du tyckte. Alltså, I like it. Alltså, jag hoppas inte jag typ vaknar mitt i natten och bara så här ska gå upp, typ gå på toa och så ser man det här. För att jag hade typ bajsat på mig på riktigt. Kommentera vad du tycker och ha det fantastiskt bra. Så hörs vi redan imorgon igen. Bye!